Mantell är en av personerna bakom resemagasinet Vagabond. Idag är han frilansande journalist och författare. I boken Postscriptum har han skrivit ett porträtt av Sveriges internationellt sett mest kända fotokonstnärer, Christer Strömholm. Det är en samling mästerliga bilder som berör. Vi möter transvestiter i Paris, atombombsoffer i Hiroshima, fattiga barn och udda figurer. Intervjuar gör Kerstin Brunnberg, ordförande i Statens kulturråd. Varför har du medverkat till den här boken? Ja, jag fick helt enkelt ett hedrande erbjudande som jag inte kunde tacka nej till. Varför kunde du inte tacka nej till det? Alltså, det borde väl mycket på att Christer Strömholm är ju för mig en av, eller kanske den figuren som representerar mitt eget fotointresse som liksom vaknade med tidningen ETC där han var mycket publicerad. Och sen har jag ju stött på honom genom mitt arbete som redaktör på resetidningen Vagabond. Alltså inte honom som person utan hans elever och hans vänner och hans son har jag så att säga i min tur publicerat i så att säga nästa generation. Så han är liksom central för allt mitt bildintresse. Vad tror du han skulle ha sagt om boken, dess utformning och bildurval? Han var ju väldigt noga och hade väldigt stark vilja. Ja, alltså jag tror han har varit väldigt nöjd med boken. Även om han var maniskt upptagen med att så att säga placera bilder, alltså välja bilder. Vilka bilder står bra mot varandra, vilka par så att säga har bäst effekt. Den första bilden som möter en i den här boken, det är då bilden kyssen och en väldigt speciell bild av en kyss. Vad tycker du om det? Är det representativt? Alltså jag tycker det är en fantastisk bild för att det är ju dels en ögonblicksbild av en kyss, men sen är det ju nästan som om den var i sten, alltså evig. Men om man själv hade valt den som omslag, det är jag inte riktigt säker på. Alltså, tittar man på böckerna som kom ut medan han levde så var de ju inte så lockande. Alltså en död hund, trasiga leksaker. Men här tror jag liksom marknadsavdelningen har liksom fått säga sitt så att säga. Det här är mer säljande. Det finns en annan bild som påminner lite grann om det som just du säger, kyrkogården i Montmartre. Är den mer typisk för hans motiv och hans val av miljö? Ja, lite. Alltså, men om man tar kyssen som delen av hans motivbilder som är längtan så finns ju den alltid också med där. Men annars är ju döden oerhört närvarande och gärna liksom bilder som kan vara lite symboliska och gränslandet. Och vem är det som har satt fotavtrycken på snön här? Är det de döda som går upp på nätterna och traskar omkring och möter varandra och så. Så att den är kanske mer typisk. Ja. I din text så ägnar du en ganska stor del åt hans barndom. Varför det? Alltså det är ju för att han själv återkommer. Alltså han pratar ju väldigt sällan om sina bilder. Alltså innebörden av dem. Men han återkommer ju till barnet som motiv. Och han säger ju också väldigt mycket att alla bilder är självporträtt. Alltså det är på något vis ett ständigt sökande i det egna inre så att säga. Och då tror jag liksom att barndomen är betydelsefull. Han hade en ganska speciell barndom och föräldrarna var skilda. Han har skrivit ett par texter som också finns med i bilden till sin förälder. Som 13-åring skriver han så här att han skriver till sin mamma, jag märker att min olydnad tar på dina nerver. Då är han 13 år. När han är 12 skriver han till sin pappa som bor uppe i Boden, själv bor han i Stockholm. Skriv snart och säg varför du inte vill ha upp mig. Det är ganska hjärtskärande tycker jag, av en väldigt ung pojke. Jo, det är. Alltså hjärtstjärna är ju rätta ordet och man läser ju också andra brev där han har gått till sin lärare för att få pengar till att köpa en billig biljett för att åka till Boden. Och det finns ständigt det där, alltså frågan om är jag inte riktigt välkommen till Boden, varför finns det inte pengar till att åka dit? Och nu ska pappan och hans nya familj åka på semester till västkusten. Och
finns det inte pengar till mig, får jag inte följa med. Så det är ju upprepade alltså frågor hos honom att han inte riktigt är kanske välkommen överallt i familjen. Men han upplevde saker också i sin barndom eller när han växte upp. Hans pappa dör till exempel. Ja. Jo, hans pappa dör under väldigt dramatiska former. Christer har ju då hunnit bli 14 eller 15, han ska fylla 16 och då har de varit skilda i över 10 år. Och just den terminen så bor han uppe i Boden för att då har det varit liksom olika varianter för att få bukt på hans liksom strulighet. Han har bott i Eksjö, utackorderad, han har bott på internatskola, men nu har liksom pappan på något vis sagt att enda möjligheten är att jag tar upp honom till Boden. Men då är det ju så att pappan blir han är alltså misstänkt för att få förskingrat pengar på det här garnisonssjukhuset där han jobbar. Och han får meddelandet om att han ska ställas inför krigsrätt. Och dagen efter han får det här meddelandet så tar han sitt liv. Han skjuter sig. Och då är ju Christer där så att säga. Så döden kommer väldigt nära honom när han är väldigt ung. Ja, döden. Och det på något vis det absoluta övergivandet. Det sista övergivandet. Han blir övergiven innan när de skiljer sig. Pappan flyttar 100 mil bort. Men det här är liksom det sista gången han blir övergiven av sin pappa. Och då rejält så att säga. Jag tror du skriver någonstans att barndomen är nyckeln till hans konst. Ja, det känns ju så. Det är ju alltid svårt att säga bara för att det passar ihop. Bara för att han fotograferar barn så behöver ju inte barndomen vara väsentlig. Och eftersom han själv egentligen aldrig gav några nycklar till hur man skulle dyrka upp hans konst så är det ju svårt att, liksom att fastslå. Men å andra sidan så är det ju svårt att liksom bortse ifrån. Och att den trasiga, den här barndomen så full av längtan föder de här bilderna med barn. Plötsligt så händer det någonting med honom. Han intresserar sig för konst. Mm. Och var kom det konstintresset ifrån? Alltså själv skriver han ju eller säger att det har med Stockholmsutställningen att göra. Att plötsligt så kommer världen in till Stockholm. Och hans... Alltså mamma var ju ändå från en väldigt högborgerlig familj, alltså från en bankfamilj från Göteborg. Så att det var liksom fint och de bodde på Östermalm och de hade hemhjälp. Även om det inte fanns några pengar riktigt så var det den miljön han var uppväxt i och pappan var då major och så. Men med Stockholmsutställningen så kommer det liksom nya influenser. Det är ju då man lanserar funkisbyggnader och det är ju en helt annan lätthet i konsten och lätthet i byggandet och helt andra färger och influenser som jag tror att den trots allt lille Christer fascinerades av. Fick han något stöd i det här intresset? Nej, inte riktigt. Alltså, mamma tyckte ju hela hans liv att han, det här med fotografi är väl bra men det ska inte bli något riktigt av det så att säga. Men han börjar ju ändå inte som att fotografera, han börjar ju ändå, han går i målarskola hos Otto Sköld. Och han utbildar sig inom det grafiska konstnärliga uttrycket också. Mm. Sen byter han, varför byter han egentligen från den, det vet bara han själv, men vad är din tanke om det? Alltså själv så tycker han inte det är så konstigt, han menar bara att han byter verktyg. Att byta från en pensel till kamera, det är liksom ingen stor grej, tycker han. Och från början så har ju kameran egentligen mest som ett arbetsredskap för att tjäna lite pengar när han är i Paris och utomlands för att liksom sälja bilder till tidningar. Och sen plötsligt så inser han att han kanske har mer talang för det här. Han var ju liksom en hyfsad konstnär men han var liksom inte liksom exceptionell. Och han ville nog gärna, som vi alla, hitta liksom den nischen där vi är kanske lite bättre än de övriga, så att säga. Är det därför det finns dokumenterat, som han har också uttalat det här, att han vill inte kalla sig för... Att det är inte fotografi i gängse mening, utan det är
att jämställda med bildkonst. Mm. Alltså det var ju hans stora kamp i livet, alltså att hela tiden säga att jag är inte fotograf, jag är konstnär, så att säga. Men var synen på fotografi vid den tiden sådan att man inte såg det som bildkonst? Det gör man ju idag. Ja. Är det tack vare Christer Strömholm? Ja, alltså ganska mycket tack vare honom. Och det är fortfarande så att det är ju ändå inte riktigt så accepterat, tycker jag. Om man tittar på, alltså, man kan inte döma konst utifrån hur försäljningspriser, men det är ju fortfarande så att fotokonsten är inte så högt värderad som traditionellt målad konst, så att säga. Men det har ju hänt mycket, och bland annat tack vare honom. Men på den tiden, alltså på liksom 40-tal och 50-tal, så var det ju ännu mer udda, så att säga, att försöka säga att fotografi var konst. Det finns ju en ganska illustrativ händelse för det här. Jag tror att Fotografiska museet, som då för rätt många år sedan var en del av Moderna museet, bjöd in honom att ställa ut. Vad hände då? Ja, då tackade han ju nej. För att han liksom tyckte att han inte var, eller han hävdade, jag är inte fotograf, jag ska inte ställa ut på Fotografiska museet. Så de fick liksom bara göra om och säga att nej, men det är Moderna museet som bjuder in dig. Och sen var det Fotografiska museets personal som fixade alltihopa. Så det kunde liksom båda gå ur det med hedern i behåll, så att säga. Och då ställde han ut på ett konstmuseum. Ja, mera definitivt. Mm. Men en av hans första större utställningar tycker jag är ganska intressant. Då är det på varuhuset NK i Stockholm som han ställer ut. Mm. Och det kunde väl vara intressant med en fotoutställning eller en konstutställning där. Men det kanske inte precis de motiv och de bilder som besökarna på varuhuset NK tänker sig. Nej, det är ju en underlig historia det här. Och jag har liksom ingen riktig bakgrund till varför det blev som det blev. Men det var ju hans första riktigt stora utställning ändå, så att säga, som hänger på NK och som innehåller många av hans bilder på transsexuella från Paris då. Så det måste ha varit oerhört järvt. Det här är liksom början på 60-talet. Så det var nu spännande. Det finns en bild just på en transvestit eller en transsexuell. Varför valde han just att i så stor utsträckning faktiskt fotografera transsexuella? Mm. Alltså jag höll på att säga att de valde honom, men alltså han bodde ju under lång tid till och från i Paris i de här kvarteren runt Pigalle. Och en av de gatorna var ju, så att säga, eller torg, var ju Place Blanche, där de här transvestiterna, transsexuella, höll till. Så han insåg väl också att de gärna ville bli fotograferade. Alltså nu är vi ju vana vid den här typen av bilder, men det här är ju liksom 50-tal och 60-tal, och det är liksom 20 år innan vi slutar betrakta homosexuella som en sjukdom. Så det är ju oerhört järva bilder då. Och de här transsexuella, de så att säga släppte ju in Christer Strömholm i sin värld. För att han bodde där, han bodde på samma hotell, han gick och åt på samma kaféer, han hade sin kamera, han blev vän med dem, så att säga. Så det är ett unikt projekt som jag tror liksom mer växte fram än att han satt på sin kammare och tänkte nu ska jag fotografera transsexuella. Nej, men det är ju intressant, tycker jag, just det där att precis det du säger, nämligen att idag är det bilder där man mer stirrar verkligen på att titta på det konstnärliga bilden än vad man kan ha gjort då, där man kanske mer fördjupade sig i själva bildvalet. Mm. Men tror att det fanns någonting i mötet med personer som skrider över en gräns som rörde vid Strömholms vilja att skildra någonting? Ja, men det tror jag. För att han var ju intresserad av sån här gränsland, alltså död och liv. Konst och icke-konst, vad som är vackert och vad som inte är vackert. Och då är det nästan naturligt att man intresserar sig för de här människorna som,
som håller på att förvandla sig till kvinnor? Alltså när sker det? När börjar Christer Strömholm inte intressera sig för de här kvinnorna? Finns det redan från början en kvinna i den här mannen som kan attrahera honom? Eller kommer det liksom under resans gång? Jag tror han var oerhört fascinerad av processen. Och sen, men efter det så fick han ju också ett väldigt engagemang i de här utsatta kvinnorna som liksom gick och prostituerade sig för att få pengar för att åka till Marocko och operera sig. Och det är också lite märkligt att hela den industrin fanns då. Det fanns hormoner man kunde äta för att ändra sitt kroppsutseende. Och han gjorde verkligen väldigt mycket där för att behandla dem som vem som helst, så att säga. Du talade om miljön. Det här var det, blev han inbjuden till en miljö. Men hur jobbade han som fotograf? Det finns en bild också på honom där man ser honom in action. Så här. Där han står där. Där verkar det väldigt planerat. Mm. Jobbade han planerat så han bestämde sig att det här ska skildra? Eller var det så att han oförhappandes mötte olika miljöer som han ville, eller motiv? Alltså jag tror det har ganska mycket att göra med hans kameror. Alltså från början hade han de där storformatkamerorna. Och då kan man liksom inte gå omkring på Paris gator och plåta någonting som bara dyker upp. Utan det här var ju början, och då var han ju mer intresserad av sådär, alltså former och linjespel och skuggor och så. Och då kunde han liksom tänka ut miljöer, så att säga, med den här stora kameran och placera den och vänta på rätt ljus och sådär. Och sen blir han ju mer och mer portabel i sitt kameraval. Han får de här små Leica-kamerorna som också går att plåta i ganska skum belysning. Han kan ta bilder på kaféer och så vidare i det här befintliga ljuset. Och då blir han mycket mer en spontan fotograf, så att säga. Det finns en känd bild med två små pojkar som vi också ska titta på. Och vi har talat om att han skildrar barn. Men den här får man ju ändå känsla av att han har plötsligt sett det här och tagit det. Och det har fastnat, precis. Mm. Så är det ju alldeles säkert. Och han har ju inte gjort det i smyg. Barnen har ju sett honom och de stirrar ju på honom lika mycket som han fotograferar dem. Så han var ju väldigt bra på att ta folk oblyg, vilket underlättar den här typen av mer spontan. Och barn också som en många gånger utsatt grupp, eller med mycket lite egen makt. Var det så också han såg barnen? Ja, det tror jag. Och man ser ju på alla de här barn att de är ju oftast allvarsamma, betraktande, men ändå orädda. Så de har, han har lyckats få någon slags förtroende för de här barnen. Djur är ett annat motiv som han väljer. Också är det samma skäl som barnen, eller är det mer att det har funnits villkor, förhållanden som har inspirerat honom? Jag vet inte. Jag har den här hunden till exempel som sitter och solar sig ett formidabelt ljus i den här motsatsen ljus mellan det svarta och det mörka. Ja. Alltså annars är det ju, alltså det är lite vanligare att det är döda djur han fotograferar. Och det är också ett av hans brev hem. Och det är ju första gången han åker till Camargue för att måla. Jag tror han bara är 19 år. Och det är det här vackra landskapet. Och det är vår och det är vackert väder. Och han går ut och han skriver hem till sin mamma att han har hittat en död häst, en död hund och en död haj. Och det är liksom det, redan där har han på något vis motivvalet som han har med sig sen. När han var ju också, han hade en fotoskola som varade ganska länge och som blev väldigt känd och berömd med många elever. Och du berättade inledningsvis också om att det är många av dem som du har mött sen i ditt arbete som journalist. Men han kopierade inte själv. Nej. Det finns en bild i boken, det är samma bild egentligen, men den ena är där är det påskrivet på bilden hur kopisterna ska bete sig. Mm. Jag tycker nästan det är som ett universitet i hur man ska framställa, göra bilder intressanta. Var det så här, var han väldigt noga när han ville ha saker och ting?
Alltså, vissa menar ju att det är liksom ett dåligt tecken att man inte kopierar sina bilder själva, för att då har man liksom inte kontroll över hela processen. Men han var inte ensam om det, att inte kunna kopiera. Det är ju ett väldigt, vad ska man säga, speciellt yrke att vara en duktig kopist. Slavar kallar han. Ja, och det är ju ett skojigt ord, men det är ju inte riktigt betecknande för de här, för att de var oftast duktiga fotografer själva. Och de var verkligen inte slavar, för var det någonting som Christer Strömholm ogillade så var det underdåniga människor. Alltså de här tjejerna och killarna som var slavar, var kopister åt honom, de var ju sådana som bet ifrån och som hade egna åsikter. Och han tyckte om att även om han gav de här instruktionerna så gillade han att se vad som kom ut om hur resultatet blev. Ja, och det har ju varit väldigt olika. Så nu är det ju till och med så att när bilder säljs av honom så skriver man ut kopisten som ett extra försäljningsargument. Alltså vissa gjorde så och vissa kopierade mjukt, andra kopierade hårt. Det blev lite annorlunda. Men han gillade att hans bilder inte var liksom färdiga när han lämnade ifrån sig dem. Det finns man känner till en hel del om Christer Strömholm. Vad som var nytt för mig när jag läste din text, det var ju hans väldiga spännvidd när det gällde att engagera sig politiskt och också nästan militärt. Han var med brevbärare i spanska inbördeskrig, det vill säga han levererade information. Han var med i finska vinterkriget, sen skulle han kämpa mot nazisterna i Norge. Var han politiskt intresserad eller vad var det där ett utslag? Det är ju ganska stor spännvidd mellan det ena och det andra. Alltså jag tror egentligen att han var helt politiskt ointresserad, men det är också lite som jag gissar. Och att hans engagemang kunde bero på mycket andra saker, att han helt enkelt sökte spänning. För att det är också det här med att det är inte så att det är enkelt att han har den här medlem i de här nazistiska ungdomsrörelserna och sen kommer på bättre tankar och så, utan alltså efter han har varit i Spanien och så att säga levererat brev till republikanerna där, så åker han ju hem och går på en folkhögskola som är uttalat nazistiskt så att säga. Och sen åker han till finska vinterkriget och sen åker han så till Norge och försöker slåss mot nazisterna där. Så det finns ju liksom ingen logisk utveckling som man kan tänka sig. Men det här leder också till att han har Säpo i hälarna ganska länge. Ja. Och vad man undrar lite grann, det finns ju många myter om honom. Mm. Allt ifrån det här till att han faktiskt satt någonstans och kunde pricka Hitler. Ja. Till att han delade fru med Ingmar Bergman. Mm. Var det där något som roade honom att det spreds myter kring honom? Ja, på något vis gjorde ju det, för att han bemötte dem ju aldrig, så att säga. Och det kvittade om de var positiva eller negativa, så att säga. Så lät han hellre de här myterna rulla iväg. Jag skriver i boken att det nästan är som en visklek, att det blir värre och värre. Och sen är det ingen som har en aning om var de kommer ifrån och sådär. Och jag har ju försökt, jag har gått jag kunnat, att demaskera de här myterna i boken. För jag tyckte det var viktigt att jag inte bidrar till att ytterligare en generation ska få den här. Så det där med Hitler var kanske inte med sanningen överensstämmande? Det var inte sant, men det här med att han hade samma fru som Ingmar Bergman? Ja, eller? Det var ju alldeles sant, ja. Och det är så konstigt då också att man tänker på att han sprider de här myterna. För att han har ju verkligen inte ett händelselöst liv. Det är inte så att han behöver de här skrönorna för att verka intressant. Och Säpo, det var ju så att de kollade honom i flera år. De avlyssnade hans telefon, de liksom läste hans brev, de studiade honom. Och det har jag ju suttit och läst i Säpos arkiv nu. Fast de hittade ingenting. Så. Hur var han som make? Det kan inte du säga i och för sig, men vad har du hört? Det har jag svårt att säga, nej. Alltså, jag tror att det liksom pendlade från att han var oerhört charmerande och uppvaktande och intensiv. Så länge det var liksom, vad ska man säga, flyt i förhållandet.
Och sen kunde han också bli oerhört kall och obehagligt avvisande när ett förhållande liksom var på väg utför. Han var också lite speciell som pappa har förstått. Ja, fast då får man också tänka att han är ju född 18. Det är verkligen en annan syn på det här med barn och fostrat. Det är inte lika självklart att man skulle finnas där alltid och så. Men han var ju inte närvarande, om man säger så. Varken med första eller andra sonen. Hans erkännande kom väldigt sent. Var det något som bekymrade honom eller som plågade honom? Sen fick han ett desto större erkännande. Alltså, konstigt nu så verkar det inte ha plågat honom speciellt mycket. Det är otroligt ovanligt att någon slår igenom. Nu minns jag inte riktigt om han var liksom 47 eller 48 så när han hade den här utställningen på NK. Men han liksom tog sina bilder och kände att han utvecklades eller att han höll på med någonting han liksom var bra på och som han gillade. Och sen var jag ju oerhört glad när det blev en utställning eller när det blev en bok. Men när det inte blev det så var det kanske bra det också. Vem skulle du vilja ändå läste den här boken eller tog del av både såväl fotografier som de olika texter, bland annat din text som är en stor del i boken? Alltså jag skulle nog vilja att dagens unga fotografer sätter sig in i hans bildvärld, för att oavsett vad man tyckte om honom så är det ju ingen som går opåverkad förbi. Han liksom har satt ett sånt avtryck inom fotografin på framförallt 70- och 80-talet. Och sen vill jag att man också läser texten för att man inte ska föra vidare de här myterna. Det är bättre att vi minns honom som människa än som myt. Det heter postscriptum, men kan man säga också punkt slut? Jag tror nästan det. Vad det gäller böcker. Det här blir liksom det definitiva verket. Vad kommer man att säga efter Christer Strömholm om 10 år till exempel när man ser hans bilder? Alltså jag tror man kommer att inse att han var oerhört ovanlig med just den här viljan att få fotografiet erkänt som konst. Det är ju egentligen där hans riktiga betydelse ligger, tycker jag. Även om det var behjärtansvärt med de transsexuella bilderna, så är det ju egentligen de andra bilderna som är hans hjärtesak, så att säga. About 20 minutes from now, the sun's gonna disappear and that's when things start changing. Tisdagar i Kunskapskanalen. Oh my god. Det är om natten som regnskogen visar upp helt nya sidor. Now isn't that just the weirdest looking animal you've ever seen? We're finally able to witness the nighttime behavior. Det levande mörkret, tisdagar klockan 21 i Kunskapskanalen. För 200 år sedan sågs den som ett mystiskt under. This is the story of how we first dreamed of controlling this primal force of nature and how we would ultimately become its master. Den är grunden för vårt moderna samhälle. You could actually taste the electricity. Den förändrade vårt sätt att kommunicera, lyste upp våra städer och möjliggjorde den digitala revolutionen. And it all started with a spark. Seriestart för elektricitetens historia. Kunskapskanalen ikväll 20:00. Reading and writing are not a natural state of affairs. It's just something that's been invented. In fact, it's not necessary or essential for communication at all. På fredag kastar Stephen Fry sig in i skrivkonsten. The people who invented writing had no idea.